Men välkomna till Bojorsvarvet i alla fall. I den här lokalen så har det i ungefär ett och ett halvt år byggts en bojort. Det vill säga den båt som alla vet finns i Kristinehamn. Stadsvapen. Sen den 4 april 98 när varvet invigdes så har det hänt otroligt mycket. Då var bottenstocken lagd, för- och akterstävarna var resta. Men ingenting mer var gjort. Nu då drygt ett år senare så kan ju var och en se att det håller på att bli ett ståtligt skepp med ansenliga proportioner. Hittills har 4700 besökare varit här inne och fler kommer det säkert att bli när sommarsäsongen nu närmar sig. När de ursprungliga kalkylerna utarbetades så beräknar vi att EU-bidraget från EUs mål 2 Bergslagen skulle räcka till merparten av materialet. Kalkylen var inte riktigt korrekt då det efterhand som bygget har fortskridit visar sig att de träd som många kristinehamnare har skänkt på ett ekonomiskt försvarbart sätt inte gick att fälla. Projektet belastades med stora summor för ristransporter och sågning, varför vi har blivit tvingade att köpt väldigt mycket av materialet. Vidare så är det ju inte så lätt att beräkna kostnaderna för en båt som det var 200 år sedan som man byggde. Ritningarna de växte fram allt eftersom bygget fortskrider. Och nu har Sjöfartsverket gett klartecken till att fartyget till och med kommer att bli havsklassat. Vilket möjliggör att vi i en framtid kommer att kunna segla till vår vänort Skagen i Danmark. Vi har haft ett stort stöd av EU. Arbetsförmedlingen, kommunala förvaltningar, företag och privatpersoner. Men vi har sakta men säkert närmat oss den gräns då man måste diskutera. Ska man fortsätta eller inte, för kassan höll på att bli tom för projektet. Bojortens referensgrupp, en grupp som har sammanträtt ett antal gånger, som består av väldigt många duktiga skeppsbyggare och människor med marin anknytning, bildade den 15 februari den ideella föreningen Kristine och Bro. Ett verktyg för att finna nya pengar till projektet. Och nu är vi nära då Sparbanksstiftelsen Alfa aviserat ett bidrag som kommer att säkerställa verksamheten ända fram till sjösättningen. Vi är väldigt glada, vi i föreningen, för de 30 manår som hittills är investerade här inne kommer nu att få chansen att bära frukt den 6 juni år 2000 då bojorten ska sjösättas. Föreningen kommer att jobba vidare. Trots att vi har finansieringen klar till sjösättningen så återstår ju mycket. Fartyget ska riggas, man ska köpa in segel, eventuellt sy delar av det. Inredningen ska byggas. Det är mycket som återstår för att Kristine och Bro ska bli ett skepp som med stolthet ska kunna bli en resurs för hela Vänern och inte bara för Kristinehamn, även om Kristinehamn kommer att vara fartygets hemmahamn. Jag skulle passa på tillfället att tacka alla som hittills då har kämpat med de sysslor här inne med sågar, släggor, svarvning etc. och runt omkring arbeten på kontor, guidning, butik. Och ett särskilt stort tack till alla som har trott på idén. För utan det stödet så skulle vi aldrig ha kommit så här långt. Och nu vill jag lämna över till Sparbanksstiftelsen Alfas, Lena Falk Andersen. Mm. Det var ju för ett par månader sedan som jag hade med mig en ansökan från föreningen Kristine och Bro till Sparbanksstiftelsen Alfas styrelsemöte. Och under de här månaderna så har vi diskuterat projektet och det har också varit medlemmar från styrelsen här, verkställande tjänsteman för ett par veckor sedan, och tittat på det här gigantiska bygget. Vi var ganska imponerade över att det går att göra ett sånt här bygge på det sätt som man faktiskt byggde de här båtarna när de kom till. Vi har också resonerat som så att det här skulle alltså kunna bli en väldigt viktig länk i utbyggnaden av det kommande Vänerland. Det är också viktigt att det har gett och kommer att ge arbetstillfällen. Och vi har diskuterat då bidragets storlek och ni har ju sökt till en motor och till livräddningsutrustning.
båtar och sprinklersystem. Och vi hade i styrelsen förra veckan ett möte då vi tog ett beslut om att vi kommer att gå in och lämna ett bidrag från Sparbanksstiftelsen Alfa på 500 000. Och det tycker vi känns väldigt roligt att kunna göra. Och se till som sagt att vi får den här utvecklingen utav vårt Vänern som är så otroligt viktigt. Och som betyder mycket inte bara för Kristinehamn som du sa. Utan det kan ha betydelse då för hela Vänerregionen. Och de här 500 000 eller en halv miljon som vi vill lämna över kommer att hanteras tror jag med säkra händer utav Lars Karlsson i Föreningssparbanken. Och han kommer att se till att ni kommer att få ut era pengar allt eftersom behovet finns. Så lycka till! Och jag vill också tacka alla som jobbar så fint med det här. Det känns väldigt roligt tycker jag. Lycka till som sagt. Tack så hjärtligt. På förmiddagen här så har personalen här nere på valvet, de tror verkligen på det här, gjort två stycken fribiljetter till Jungfrufärden. Och vi skulle vilja lämna över de två biljetterna till er, en till dig Lena och en till dig Lars. Så att någon gång i början av 2000-talet, hoppas ni att ni kan åka med. Det gör ni gärna. Tack. Vi skulle också vilja för att innan då båten blir riktigt färdig så kan man i alla fall titta på en liten båt. Som också är gjort här nere. Så ni får varsin båt. Oh, tack så hemskt mycket. Tack. Ja. En sak till som Christer inte nämnde, men Sparbanksstiftelsen Alfas bidrag kan betraktas som offentliga bidrag. Det vet för nu från NUTEK. Och det gör det att de här 500 000 bör kunna generera ytterligare medel. Och det är ju väldigt tacksamt. Och sen Christer ska vi ju inte ro båten i land. Vi ska ju ha motor i den, vet du. Va? Tack för det. Och den kommer hålla i år. Ja, det kommer säkert göra. Jag tycker vi ger Sparbanksstiftelsen Alfa en ordentlig applåd allihopa. Ja, för Sparbanksstiftelsen Alfa har delat ut pengarna. Vi har ju varit med på några utdelningar förut när det har delats ut. Och vänta lite Bosse här, vi vill ha dig med också då. Ja. Och Lars Karlsson från Föreningssparbanken och Lena Falk Andersen från stiftelsen, eller Alfa-stiftelsen. Ja, Sparbanksstiftelsen Alfa, ja. Så är det. Nu har ni då delat ut till Bojordsprojektet 500 000 kronor och vad hoppas ni med det här nu då? Ja, vi hoppas att det här ska vara ett bidrag för att utveckla regionen här uppe. Det är ju fantastiskt att kunna ha en sån båt och jag tror att det finns många som kommer hit och vill prova på att åka i en sån här bojort. Och det bidrar till att vi får utvecklad näringslivsverksamhet och turism i de här trakterna. Mm. Ni kommer då på Föreningssparbanken att hantera de här pengarna. Hur kommer man att få ut de här? Är det allt eftersom man presenterar fakturor eller hur kommer det gå till? Ja, de här pengarna skulle ju gå till motor och till säkerhetsutrustning. Och när man anskaffar dem så kommer pengarna att gå ut till det. Och motor, Bo Wenström, vad kommer det att bli för motor i den här? Vet ni det då? Vi vet inte 100% om det blir, vilken motor det blir, men vi har i alla fall gjort en preliminär upphandling. Det handlar om en Volvo Pentamarin motor på cirka 300 hästkrafter. Men nu kommer vi att gå in mer i detaljerade upphandlingar och även förhandla fram då så bra pris som möjligt så att de här pengarna ska räcka till så mycket som möjligt. Mm. Det är våra målsättning. Och du sa här att nu är det pengar som ska räcka i alla fall fram tills båten kommer i sjön. Med den takt som vi har nu så kommer båten, skulle vi kunna lägga i båten i oktober. Men med de här pengarna kan vi fortsätta arbeta ända fram till den 6 juni nästa år. Så det kommer att bli mycket mer än bara en sjösättningsbåt då, utan då bör man ha fått på däck och även kunna påbörja med inredningen ganska ordentligt. Mm, och 6 juni, det är ett datum som är bestämt nu, att då går jungfruturen. Inte jungfruturen då, utan då kommer den att lyftas ner i vattnet, för sen kommer då att sättas på riggen. Det är 21 meter hög mast och den får vi inte plats med här inne. Inte ens om vi tar bort taket, för då får vi inte ut den.
Men 6 juni ska den i sjön? 6 juni ska den i sjön och det passar väl bra, Sveriges nationaldag och svenska flaggans dag. Vi ska försöka göra något verkligen trevligt och roligt den dagen tillsammans med då de övriga aktiviteter som alltid sker under vår nationaldag. Och du pratade också lite om när du pratade om Vänerland och att det här kan vara en viktig kugge, inte bara för Kristinehamn utan lyfta fram Vänern. Jag tycker det är väldigt viktigt att det blir en del i Vänern så att säga, och det tror jag ni är också införstådda med, att vi arbetar för liksom ett Vänerland. Och... Tyvärr har det ju varit lite fokusering kring att den här båten bara ska gå från Kristinehamn ut till Saxholmen genom det nymudrade Hjälmarsundet som... Sparbankstiftelsen för övrigt också har bidragit till. Det är inte bara så, utan Saxholmen kan vara en del, men vi ser ju den naturligtvis som att det ska kunna vara en resurs för hela Vänern. Charterturer, dagsturer till Karlstad bland annat och neråt Vänersborg. Så det är inte bara till Saxholmen det handlar om, utan hela Vänern. Ni hoppas att 500 000 är väl investerade pengar för framtiden och kanske då för Vänerns turism egentligen? Ja, det tror vi. Annars hade vi inte gått in med det här bidraget. Som lokal bankrepresentant så är det ju alldeles fantastiskt att Sparbankstiftelsen går in med de här pengarna och återigen då visar hur Sparbanken och Föreningssparbanksrörelsen fungerar. Det här är ju den gamla sparbanken i Kristinehamn som fanns redan på 1850-talet, och ägarna utav banken som nu på detta sättet är med och betalar tillbaka pengarna till näringslivsbefrämjande och kulturella ändamål i de orterna där banken verkar. Så det är ett fantastiskt sätt att få vara med att återigen då. Det var ju som du nämnde förut, Hjälmarsundet har vi ju gått in med pengar i och några projekt förut också. Så om banken går bra så blir det mycket pengar tillbaka till de orterna där vi finns. Ja, lycka till så här. Tack.